1, kör. Start 150. Krön 100. Höger 6 över krön 200. Krön 100. Lyft 80. Här har vi lyft 80. Krön 80. Vänster 3 minus över krön. Till höger 2 plus. Till vänster 4 plus 50. Vänster 4 plus till höger 2 plus. Lite krön, vänster 6 över krön 250. Vänster 3 minus 60. Vänster 5, 80. Öppen höger 1. 60. Pass. Höger 3 plus över krön. Lucka. 60. Vänster 2. Till vänster 2. Till höger 2. 30. Vänster 4, 100. Vänster 5 över krön, 60. Vänster 2 plus över krön, sten inner. Till höger 2 öppnar över krön, 100. Avrally på lyft i höger 3 minus, sten inner, 60. Krön 60, höger 6 över krön, 100. Höger 4 plus över krön, 80. Vänster 4 minus över krön. Till krön 60, krön 50, höger 5, 40, dubbelvarning vänster 3, nöj på 2. Till höger 2 minus, 40. Vänster 3 plus, halvlång 60. Vänster 4, 40, vänster 2 plus. Till krön i höger 2, 80, hög 80, ja. Höger 3, 40. Till höger 3, 40. Vänster 4, halvlång ny på 3. I höger 3 minus. Mål 150. Ja, det är bra.